Ja, vi har precis fått information att det är klart att köra, men vi ska ta det lite lugnt över åttan där uppe där det har kommit en liten fläng. Ja. Damer och herrar, får se ett rocktecken uppe i luften! Ett rocktecken uppe i luften! Sådär ja, så kör vi! Oj, jävlar vad det går! Strax. Så jävla grymt! Ja, det där var kul!